många, många tusen år drar mjuka skogklädda åsar fram genom den nejd vi kallar Göingebygden. Fordomdags, när Nordskåne var gränsland, fick befolkningen under bittra fejder ofta söka sin tillflykt i de djupa skogarna. Och när freden kom och man kunde återvända till den egna torvan var därför hemmet och bygden så mycket kärare för Göingen. Mellan åsarna låg ödslig hed, här och där avbruten av tuvor och kärr. Men med mycket möda och genom trägen flit har invånarna förstått att omvandla de karga markerna till fruktbart land. Även om täppan många gånger liten ger den dock bärgning åt sin man. Den ödsliga heden har också fått ge plats åt den livliga staden Hässleholm, Göingemetropolen. För järnvägen kom och kring den har stan vuxit upp. Fem större järnvägslinjer löper här ihop och det kan nämnas att bangårdsområdet sträcker sig över inte mindre än 3 kilometer. Det expieras mängder av tåg och statistiken berättar att under högsäsongen mellan 10 000 och 12 000 personer dagligen frekventerar Hässleholm station. Att också godstransporterna är omfattande säger sig självt. Antalet till- och frånkopplade godsvagnar överstiger ofta 30 000 per månad. I Hässleholm kan man hitta många gatubilder av äldre datum. Men det är den moderna bebyggelsen som främst sätter sin prägel på stan. Och att utvecklingen går stadigt framåt, ja det ser man tydligt av de här bilderna. Det är färg och friska fläktar över Göingemetropolen där man nu arbetar febrilt för att göra i ordning moderna bostäder för den nyinflyttning som kommer att äga rum inom en snar framtid. En god värdemätare på ett samhälles standard är det skolväsende och därvidlag intar Hässleholm en framskjuten ställning. Till läroverket söker sig inte bara stans egen ungdom utan också i stor utsträckning flickor och pojkar från hela norra Skåne. De här ungdomarna har lyckligen klarat sin realexamen och så hägrar nu i fjärran ett annat mål. Den dag då man med den vita mössan på sig åter får åka i de lövade vagnar som enligt vacker tradition blir det första kommunikationsmedlet för färden från skolan ut i livet. Från nordligaste Norrland till sydligaste Skåne kommer elever till den skola som kanske mest har bidragit till att göra stans namn känt, nämligen Hässleholms tekniska skola, Sveriges största läroanstalt av sitt slag i kommunal regi. Många män med kända namn har i dess laboratorier lagt grunden till en lysande framtid. Vi behöver bara nämna namnet Svedlund. Var och en känner till vad gengasaggregatet har betytt för oss. Även folkskolorna ägnar man all erforderlig omsorg. Och inom en nära framtid ska en ny skolbyggnad uppföras. Den kommer för övrigt att ligga alldeles nära Hässleholmsgården på vars tidigare utmarker större delen av staden är byggd. Från Tormestorps klint strax söder om Hässleholm har man en betagande vacker utsikt in mot de småländska skogarna. Enbart det här panoramat vederlägger ju eftertryckligt påståendet att Skåne skulle vara platt som en pannkaka. Men just nu intresserar vi oss bara för den allra närmaste bygden och vi passar på att besöka kyrkan i Finja och Vankiva, Storby, Tyringe och Norra Mellby där vi också en stund dröjer inför minnet av den store studentsångledaren och kvartettkompositören Otto Lindblad som här sover sin sista sömn. Ingnaberga Ödekyrka är också en plats dit man gärna söker sig.
Och turisten passar naturligtvis på att samtidigt bese de i närheten belägna kalkgrottorna. Mer än 10 meter under jorden kan man vandra genom gångarna och den promenaden erbjuder en säregen stämning. Men det gäller att hålla ihop med vägvisaren, för annars kan man lätt komma vilse i labyrinten. Låt oss därför återvända till Laxhuset och en annan turistattraktion. Det gamla Hovdala, som med sitt bastanta torn utgör ett markant inslag i landskapet. Och sen följer vi åsens mjuka linje ner mot Finjasjön. Här har staden ordnat en badplats som är livligt frekventerad. Så snart förhållandena medger hoppas man kunna bygga ett nytt badhus in i stan. Och länge ska det väl inte heller dröja förrän hässleholmarna kan tumla om i en förnäm simhall och njuta all den komfort som ett modernt badhus erbjuder. Dessutom blir den ståtliga byggnaden ytterligare ett förnämligt tillskott till den betagande stadsbilden med kyrkan som dominerande byggnad. En högtidsdag bevistar vi gudstjänsten, som i det vackra templet får en alldeles särskild prägel av ödmjuk andakt. Från kyrkan söker vi oss ut till vattentornet som ger hässleholmaren det bästa vatten som finns, om man nu får tro honom på hans ord. Men det går ju att resa dit själv och övertyga sig. Kommunikationer saknas minsann inte. Huvudleder från alla 4 väderstrecken löper in i Hässleholm, som kan ståta med inte mindre än 5 banker och en massa välsorterade affärer. Staden är också säte för häradsrätten. Och helt naturligt har många industrier sökt sig till ett samhälle med så goda kommunikationer. Den mekaniska industrin drivs i omfattande skala med järnvägsvagnar som en mycket stor del av tillverkningen. Här färdigställer man just underredna till vagnarna. Och i maskinhallen, där surrar svarvar och dunkar hammare. Den första maskinuppsättningen från seklets början har gång efter annan kompletterats och förnyats så att man nu har de möjligheter den moderna tiden kräver. Ett särskilt intressant avsnitt i fabriken är den väldiga monteringshallen, vars portar öppnas med jämna mellanrum för att berika järnvägarnas vagnpark med moderna nytillskott. Verkstädernas närmaste granne är en av södra Sveriges största maltfabriker som förser både det egna och andra bryggerier med den för ölframställningen nödvändiga malten. Skaka flaskan väl brukade stå på medicinflaskor och fabrikanten lever tydligen som han lär. Vi befinner oss nu hos den omfattande läkemedelsindustri som finns i Hässleholm. En större herrkonfektionsfabrik har man också fått rum i inom stans hank och stör. Och i det närmaste grannskapet ligger åtskilliga industrier, bland annat en av världens förnämsta verktygsfabriker. Ett vidsträckt område, beläget intill järnvägen, är på stadsplanen utlagt som nytt industriområde och erbjuder många fördelar. Man kan lätt ordna stickspår och området är inte allt för långt avlägset från stans centrum. Och länge lär det väl inte heller dröja förrän nya fabriksbyggnader börjar växa upp här ute. Nybyggnader kommer också snart att uppföras i anslutning till landstingets förnämliga sjukvårdsinrättningar som finns i stan. Där är både epidemisjukhus och välrustad tandpoliklinik. Tandläkare, det låter inte trevligt. Då har vi det trevligare, tycker säkert barnungarna som håller till på lekplatsen. Tänk så roligt det är att få gunga eller leka i sandhögen.
Eller varför inte hålla till på gräsmattan som de här ungarna vid skolhemmet Fridhem. Här ute har man det ljuvligt i den vackra parken. Fridhem har för övrigt under krigsåren varit beredskapssjukhus och härbärgerat en massa interner. Ett pansarregemente ska man få och Kungliga Skånska Trängkåren har man redan. Det är en omfattande institution och dess personal och rullande kolonner ser man alltid mellanåt på stans gator och vägar. Här håller man just på med en krävande transportövning och när den är färdig någon gång fram på eftermiddagen då känns det kanske som en lustig lek att på hästryggen få tumla om bland hindren ute på ridfältet. Om man nu inte rent av föredrar den här apparaten. I den vackra hembygdsparken står Axel Ebbes kärva skulptur Snapphanen. Liksom vakande över de skatter av minnen från fädernas dagar som museet rymmer. Hit ut söker man sig gärna och just idag är det nykterhetsfolket som har tagit parken i besittning. På Demantehällen heter ett annat av Ebbes sköna konstverk som också heter när Trängkårens förträffliga orkester bjuder på konsert. Hässleholmarna är lyckligt lottade i frågan vacker natur. Och det är lätt att förstå att de ofta söker sig ut till Galgbackens slingrande stigar för att från bergets krön njuta den vackra utsikten både över nejden och staden, Göinge-metropolen Hässleholm.